Här står jag med superstjärnan Louise Halvarsson, 190 mäktiga centimetrar. Seriepremiär idag, en samlad sådan, vad tycker du om det? Jo, jag tycker alltså, det är askul grejer de gör. Liksom. Nästa år kanske man skulle kunna göra, alltså, det är, ta en ishall kanske, lite större, typ, locka dit mer folk, göra lite större grejer kanske. Årets lag då, ni har blivit av med tvillingarna Eldebring som spelar ute i Europa. Vad gör det för Terje? Ja, det gör ju väldigt mycket, men alltså, spelet alltså, kring dem var ju mycket förra året att de skulle attackera. Och, alltså, det var väldigt mycket hela Frida Eldebring, men i år så är det mer inside. I alla fall i det här laget, att liksom, man ska gå inside och sen ja, ut. Men alltså, det är mest inside, liksom, koncentrera sig på det. Kommer du få ta ett större ansvar i årets lag? Ja, det känns som att man har i alla fall fått en större roll i laget i år än vad jag hade förra året. Så det känns ändå, alltså det är ju alltså en bra grej, alltså liksom rutin på det. 32 poäng idag, 10 returer och kanske 10 assist, jag har inte kollat på det än. Vad säger du om de siffrorna? Jo, det är väl, vad ska man säga, en dag på jobbet. En dag på jobbet, 32 poäng. Ja. Kommer ni kanske till och med snitta 32 poäng i år? Ja, det är väl alltså ett mål kanske att försöka göra det, men det, alltså, det beror ju på vilka man möter också. Alltså, de dubblar ju oftast inside på mig. Jag har ju ofta alltså, tre spelare runt mig och idag var de inte så långa. Men alltså, typ som 08, då har de ju tre som kanske är lika långa som mig. Då blir det ju svårare. Kanske man får skjuta mer utifrån och ta attackerna istället. Men mest är ju fokus inside, liksom att jag ska göra mål inside. Ni kom tvåa förra året. Kommer ni vinna i år? Ja, det är svårt att säga, men det är klart att vi går för vinst, men det kommer bli tufft mot Solna och Malotta. Men det är klart att man ska göra så. Tack, Louise. Ja. Det är klart.